Och så, nu är världens klart bästa spelprocessor här och den heter AMD Ryzen 7 9800X3D. I den här videon ska jag summera prestandan med den nya processorn och prata om ifall det är värt för dig att uppgradera när jag jämför mot äldre processorgenerationer. Och börjar vi snabbt med vad som är nytt med 9800X3D så är den ungefär 10% snabbare i gaming än föregångaren 7800X3D som var världens bästa spelprocessor. Men därtill så är den ännu snabbare i flertrådiga prestanda där vi ser ungefär 17% upp allround. Och därtill så bjuder nykomlingarna på väldigt stabila frekvenser och en extremt hög lägstanivå, alltså väldigt höga 1% och 0.1% low, vilket är väldigt viktigt inom gaming. För med andra processorer som har problem med sin lägsta nivå, då upplever man de här små hacken, även kallat microstutters, vilket gör att gameplayet inte upplevs som att det flyter på bra, även ifall average FPS ser bra ut. Så här har vi både högst average FPS och högst lägsta nivå, vilket gör att det flyter på väldigt bra, både i lägre upplösningar och i högre upplösningar där det är mer krävande spel. Så det här är väldigt, väldigt imponerande siffror från AMDs nykomling som helt enkelt gör den till världens bästa spelprocessor. Och med de här högre frekvenserna så drar 9800X3D mer ström än föregångaren 7800X3D, men är trots det enklare att kyla. Och det beror på att AMD har flyttat runt lite hur de har gjort layouten på processorn där de har flyttat cachen. De här X3D-modellerna är ju så bra på gaming just för att de har en enorm cache som kallas för 3D-V-cache. Denna har dock historiskt varit känslig för värme så den har de nu flyttat, vilket har gjort att man kan ha högre frekvenser och att själva processorn är enklare att kyla. Men det har också inneburit att vi nu har stöd för överklockning av processorn, vilket är första gången på en X3D-modell, så man kan kräma ut ytterligare några procent prestanda bara genom att helt enkelt överklocka processorn. Så sammantaget väldigt trevliga uppgraderingar här med 9800X3D. Det är verkligen imponerande att de har lyckats förbättra så mycket från en redan otroligt bra spelprocessor som 7800X3D. Och sitter du redan på 7800X3D så kommer du egentligen inte behöva uppgradera. Du har redan en extremt bra spelprocessor. Så här tänkte jag fokusera lite mer på hur mycket mer prestanda man kan få från äldre processorer. För det är långt fler som sitter på sådana som funderar på att uppgradera. Och kikar vi på några historiskt väldigt populära Ryzen-modeller i olika prestandanivåer så kan vi se att vi kan göra enorma prestandaförbättringar i 1080p. Förutsatt att grafikkortet inte sätter stopp för den, vilket vi kommer till. Det här är väldigt generella estimat sett över flera stora testviter, mest som en fingervisning. Och detsamma gäller även för 1440p, för här kan vi också se väldigt fina prestandaförbättringar i medel. Men det beror på helt vilka spel som har testats. För skulle vi exempelvis i 1440p bara kolla på de senaste och mest tungdrivna spelen, exempelvis i Cyberpunk 2077 med ultra full ray tracing, då kommer grafikkortet sätta stopp innan processorn och då kommer inte den här diffen synas på samma sätt. Så kolla på stora testviter i 1440p för att få en bra uppfattning. Men klart är att vi kan få otroligt fina prestandaförbättringar även i högre upplösningar med så här bra processorer. Det är bara att det syns tydligare i spel som är lättare att driva. Men det är också aktuellt för sig om du har köpt en, säg en OLED med 1440p och 360Hz så vill nyttja den uppdateringsfrekvensen, då vill du ha en sån här processor. Och ärligt talat, när man kikar på de här siffrorna så får man nästan nypa sig lite i armen över hur fort det har gått att förbättra spelprestandan på Ryzen. Exempelvis är ju Ryzen 5 5600X en av våra allra mest sålda processorer genom tiderna och för ett par år sedan så såg den som en väldigt bra prisvärd spelprocessor. För att få se den få stryk med nästan 50% i gaming är genuint kul och ett bra sätt att belysa hur bra det har gått. Även uppföljaren till den, eller den bästa spelprocessorn den generationen, 5800X3D och nykomlingar som 7600X och 9600X, de får stryk med över 20%. Så det är verkligen otroliga kraftpaket, de här nya processorerna. Och det leder ju oundvikligen in på, borde du uppgradera till AMD Ryzen 7 9800X3D? Vill du ha världens bästa spelprocessor? Då är svaret rungande ja. Det finns inget annat som mäter sig med den processorn just nu. Den är klart bäst och det går inte att argumentera emot. Vill du ha det bästa, då ska du välja den. Har du däremot till exempel en budgetbegränsning eller om du kanske har mer nytta av att uppgradera annat,
då är det lite luddigare och det är det vi ska prata om nu. För det är flera saker som spelar in för den totala spelprestandan och vad du borde uppgradera till. Det är typ av spel, typ av skärm och grafikkort. De tre är väldigt avgörande för hur viktigt det är för dig att uppgradera din spelprocessor eller om du borde uppgradera något annat först. Och grafikkortet är ju viktigt för att det är det som ihop med processorn gör alla beräkningar för gaming. Så kraftfullt grafikkort, kraftfull processor innebär kraftfull prestanda. Men det kan finnas en obalans där så att du har ett kraftfullt grafikkort tillsammans med en långsam processor. Då får du en flaskhals, alltså att processorn sätter begränsning för grafikkortet. Men minst lika vanligt är tvärtom, att man har grafikkort som halkat efter processorn så att man tjänar mer på att uppgradera den. Och hur viktigt grafikkortet är att uppgradera beror först och främst på vilken typ av spel du spelar och vilken upplösning du spelar i. För skärmens upplösning är egentligen direkt avgörande för vad det är mest troligt att din flaskhals kommer hamna. För processorn har nämligen egentligen i mångt och mycket ganska lika mycket att göra oavsett vilken upplösning din skärm har. För grafikkortet är det däremot tvärtom. Det blir linjärt mer att göra ju högre upplösning du har för att det helt enkelt finns fler pixlar att räkna ut. Detta gör alltså att det är mer troligt att processorn är viktig för dig ifall du spelar på låg upplösning än på hög upplösning, för där är grafikkortet i regel viktigare. Översatt, spelar du exempelvis Counter-Strike 2 i full HD, då kan antagligen ditt grafikkort, även ifall det inte är det senaste och allra mest kraftfulla, få ut väldigt många FPS ur det spelet för att det är enkelt att driva. Men din processor kanske inte kan det, så då kan då processoruppgraderingen göra mer än grafikkortsuppgraderingen. Däremot på andra änden, spelar du moderna, tungdrivna spel i 4K, då är det väldigt, väldigt troligt att det är bara grafikkortet som sätter begränsningen och då är inte processorn lika viktig. Men mitt emellan de två så har vi ju 1440p som är sweet spoten för gaming. Här får vi ju relativt lättdriven upplösning samtidigt som vi får hyfsat hög detaljrikedom. Och här blir det ju mer en balansgång i regel, just för att i tungdrivna spel i 1440p då kan det ändå bli tungdrivet för ett modernt grafikkort. Då blir grafikkortet viktigast, men i väldigt många andra spel så blir processorn viktigast, för det är ändå en relativt enkel upplösning för många moderna grafikkort att få riktigt hög FPS i, så här blir det mer av en vågmätarskål. Med andra ord så vill man då även välja baserat på vilka spel man spelar, för spelar du primärt väldigt lättdrivna spel, e-sportspel såsom CS, LoL, Dota och så vidare, då tjänar du i regel mer på att välja en kraftfull processor, både i 1080p och i 1440p, för att de helt enkelt kan kräma ut mer för att grafikkortet har så enkelt med att få hög FPS i den typen av spel. Spelar du däremot de här tungdrivna spelen som i regel får grafikkortet att köra i nödbromsen, då kommer inte processorn vara lika viktig. Och det enklaste sättet att se det här är egentligen att kolla på tester där ditt grafikkort används i den upplösningen som du spelar och i de spelen du spelar. Och där då kolla på de här olika processorerna, hur de presterar för att se ifall det kommer vara grafikkortet eller processorn som sätter stopp för dig. Och på det sättet så vet du ifall du ska uppgradera processorn eller grafikkortet. Och anledningen till att jag rantar om det här är för att det kan bli lite missvisande när man kollar på recensioner. För där används alltid de bästa möjliga grafikkorten för att eliminera risken att det blir en flaskhals för processorn. Så med andra ord, det är alltid bästa möjliga scenariot för processorn att sträcka på benen för att se hur bra den kan vara. Men hur bra den faktiskt kommer vara för dig, det får du själv se då baserat på vad du har för grafikkort, skärm och vad typ av spel som du spelar för att få den bästa uppfattningen. Och jag vet att det är väldigt mycket att ta in och att det kanske låter onödigt komplicerat. Du vill bara veta, ska jag uppgradera till världens bästa spelprocessor? Men det är just så att du inte spenderar pengar på fel ställe. För det råder ingen tvekan om att 9800XD är världens bästa spelprocessor och det bästa valet för den som vill ha bästa möjliga prestandan. Det är bara ifall de pengarna istället kan läggas på grafikkort, om det då resulterar i att du får högre FPS. Så det är viktigt då att fundera på det innan du slår till. Även ifall jag vet det kliar i fingrarna på en själv och man vill verkligen ha det bästa, så kan det vara värt att tänka på vart man ska lägga sina pengar. För i syvende och sist så kan vi bara inte komma ifrån att AMD Ryzen 7 9800XD är en genuint imponerande processor. Den är den klart bästa spelprocessorn som någonsin funnits och kommer nog vara det ett bra tag framöver också. Så jag förstår ifall man vill uppgradera, och vill du göra det så är det relativt enkelt, för det är fortfarande kvar på AMD AM5-plattformen. Med andra ord så funkar alla nuvarande chipsets. Så länge du uppgraderar BIOS på äldre modeller så ska du kunna använda de nya. Och det är fortfarande DDR5 6000 MHz som ser ut att vara sweet spoten. Så det, ja, det är väl etablerat redan. Nu har vi bara fått en bättre spelprocessor till den plattformen. Så det
väldigt enkelt och tryggt att uppgradera till den nu. Och känner du dig såld och imponerad av de nya siffrorna som 9800XRD kan visa upp, så kan du självklart köpa den på inet.se. Jag länkar här nedan. Här redan får du också jättegärna använda kommentarsfältet ifall du har några frågor, exempelvis ifall du är osäker på ifall det är värt det för dig att uppgradera. Så får du gärna skriva vad du sitter på för grejer, så kan vi fundera på vad som hade varit den bästa uppgraderingen för dig. Och du är alltid varmt välkommen att höra av dig till vår kundservice för köpråd, så kan de kika på exakt vad du har och komma med förslag på hur man kan förbättra din setup på det mest prisvärda sättet. Men annars får jag bara avrunda och säga tack för att du tittar. Hoppas du gillar den här videon. Jag tycker i alla fall det är väldigt kul att världens bästa spelprocessor är här nu. Och du får gärna skriva av det här nedan hur du tycker om den nya modellen. Du får också jättegärna gilla videon. Prenumerera på kanalen, så gör vi fler videor framöver. Så håll utkik på det, så ses vi förhoppningsvis i någon snart igen. Ha det fint så länge och lycka till med din eventuella uppgradering.